Vi är igång här. Det är Valborgslyftet. Vi är på St. Tyron och det ska bli roligt. Det här ska bli en lite annorlunda styrkelyfttävling. Det blir inte de klassiska styrkelyftreglerna. Men det blir ett sätt att den vanliga gymmaren som är naturligt stark ska ändå kunna ge styrkelyftaren en bra match. Så man kommer att tävla med sin kroppsvikt. Och sin kroppsvikt, det kommer man att ta. Det lyftet man lyfter ska man delas med kroppsvikten. Och där får man en siffra, och det är en siffra man tävlar med. Det är därför bakom mig här så kommer ni se att kamerorna är igång. Alla ska lägga in, alla håller på att ange startvikt. För att alla kommer att lyfta tre gånger i varje lyft. Man behöver inte tävla i alla tre lyften, utan man väljer själv vilka man vill tävla med. Men lyfter man i alla tre så är man med om overall-segen. Eller totalsegen. Eller vad man nu vill kalla det. Så det ska bli spännande. Folk har börjat komma. Vi ska ta det rätt seriöst och inte verkligen försöka pusha ner vikten. Andra lite mer lugna. Och går för att lyfta mycket. Så ja. Och under dagen samtidigt har vi öppet hus på gymmet. Så ni kommer att se en del som är på besök. Och ja, det ska bli roligt. Och ni får hänga med på resan. Oavsett vad, så ska den vikten vara med, okej. Man är alltid lite nervös när man gör sånt här, mest på grund av att tiden man lägger ner. Även om det här är en väldigt enkel event, så tar det tid och det tar möda. Och det är inte bara jag, utan det är liksom hela gänget som ni säkert har sett vid den här tidpunkten. Iron League, så som vi kallar oss själva. Vi måste vara lite coola. De lägger ner otroligt mycket tid, trots att de inte får någon form av ersättning. Förutom att typ någon proteinbar här och där. Och jag lägger ner väldigt mycket tid varje dag. Och det är marknadsföring och man ska få ihop sponsorerna som bidrar med priserna. Allt tar tid liksom. Det finns ingenting som är enkelt. Så att när man har gjort allt det här mödan, så hoppas man att ändå folk liksom kommer och har roligt och uppskattar det. Och det är det man har som man är liksom lite nervös. Men annars är det bra. Det är ju bra uppslutning fram tills nu. Det är mycket folk inne i gymmet som tränar och folk håller på att regga in. Det ska bli spännande. Det ska bli bra. Jag hoppas på det bästa. Det är nu jag har ett sånt här brinnande tal liksom, så här fångande. Och så ser man att inte en jävel står här och lyssnar. Så nu ska vi samla lite folk så vi kan gå igenom reglerna en gång till. Så att de förstår. Och medan vi gör det så lägger vi in det så här dold marknadsföring. Vi inte menar att vi ska vara nördiga idag, utan vi vill se tunga lyft och att vi ska ha roligt. Klockan 12 i första lyftet. Ja, det gick förvånansvärt bra. Med tanke på att ingen har någon manus och ingen vet vad fan vi sysslar med liksom. Det är ju bra att säga liksom att vi har ju ingen som helst erfarenhet av styrkelyftstävlingar. Jag har inte ens varit på en styrkelyftstävling någon gång. Det har inte Marcus heller. Men Marcus har ändå fått titeln styrkelyftsexpert. Men du vet, nu för tiden folk kan ju kalla sig PTS och coach hur lätt som helst. Det är klart för han kan vara styrkelyftsexpert. Vi leder fram efter Jonathan och Anton.
fan är det? Är det Jonathan? Mm. Är det Jonathan? Nej. Nej. Jonathan? Nej. Jonathan! Vem fan är Jonathan? Jonathan och Anton? Är det Jonathan och Anton? Det är ni. Fan vad bra. Vad vill ni ha för längd på knäböjen? Vi börjar med Jonathan. Vilken siffra vill du ha? Ja, jag är Jonathan. Nu förstår jag precis hur Magnus känner sig när han jobbar backstage på tävlingar. Han repeterar saker om igen. 5 minuter mens fysik minus 175. 5 minuter mens fysik minus 175. 5 minuter mens fysik minus 175. Fan vad skit! Jag lägger in allas vikter, allas ingångsvikter. Så räknar vi ut snabbt vem som leder och så. Så får vi ett körschema om några minuter, eller om en timme eller två. Så, nu laddar då. Jag ska köra bänkpress. 2 gånger kroppsvikter i målsättningen, så typ 145. Mitt mål är nog att ta PB på 110 kilo i alla fall, i bänkpress. Mm. Och sen kanske 112,5 eller 115. Beroende lite på om jag får köra alla mina 3 på raken. Vi får se. Ja, jag är här för att ha roligt. Det blir det bästa, tror jag. Drar jävligt mycket i mark. Hoppas på 140. Ja. Jag har inte tränat på typ 6 månader. Vad är PB då? 155. Ja, då siktar vi på 160. Ja, vi kan göra det. Sätta PB alla lyft. Över 200 mark. Ja. Över 160 böj. Och över 122,5 i bänk. Nej. Får se. Vad tycker du om gymmet då? Det är grymt. Det är riktigt bra. Det här är Belle och hon är vår lilla prinsessa och chef här på St. Aaron, eller hur? Är du som är chef? Ja. Så nu vill hon inte vara med på film, hon vill hellre äta på sitt ben, då får hon göra det. Ingen har någonting att säga att någon tycker angående henne. Men alla älskar henne ändå och problemet är att hon älskar alla ännu mer. Så att man måste försöka hålla henne lugn här, annars kommer hon bara springa runt för hon förstår inte folk tränar eller inte. Hon ska gå och säga hej till alla. Så om ni har vägarna förbi Göteborg så finns det en stor chans att, och ni har varit här någonstans här, att ni kommer få träffa Belle. Och hon hälsar er väldigt välkomna hela tiden. Belle, säg någonting. Sluta äta. Som pappa, du är bara hungrig. Ja. Säg hej. Säg hej. Tack så mycket. Så nu sitter jag och gör körschemat. Alla är på plats. Vi har sänkt alla registreringar och allting. Så 12 ska vi köra igång och kör vi knäböjen först. Så det blir intressant att se. Det är mest i bänken faktiskt. Där har vi totalt 20 stycken som ska bänka. Så den biten är störst. Det är kul att se. Och det är ganska kul att det är så många tjejer som ska bänka. Det är fler tjejer som bänkar än vad det är tjejer som knäböjar. Vilket man inte tror kan man tänka. Så det är, ska vi se, vi kan kolla. Och 6 tjejer så är det 5 tjejer som bänkar. Och bara 3 kör knäböj. Så det är kul. Här har vi en till St. Aaron-medlem som heter London. Här på St. Aaron vi är alla välkomna. Jag gillar hundar så att det är klart man får ta med sig. Så länge, jag har satt en regel, så länge de är lugna och inte är större än någonting sånt här. Då det är okej, då får de komma. Det är ju fin kaka, det är perfekt. Jag försöker lämna något till de andra också. Jo, det känns bra. Hoppas på PB nu, men vi får se. Man kör tills man dör. Ja, det känns väldigt bra faktiskt. Jag hade lite otur när jag körde knäböj, men bänkpressen går väldigt bra nu. Ja, jag vet inte, jag ska köra 110 nu, ska vi se. Det är mitt max. Jag har kört det en gång innan, så ska vi se hur det går. Ja, det är väldigt roligt. Det är första gången jag tävlar, så det är spännande. Skön energi är det, och alla hejar på varandra, så... Är du nervös? Ja. Varför det? Det blir PB om jag klarar den här. Oj, oj, oj.
Men är det roligt? Ja, det blir kul. Vad tycker du om tävlingarna? Det är jättekul. Jag har aldrig varit med på sin där förut. Det är roligt. Ja. Hur är känslan här? Det känns bra. Satsa på nytt PB nu. Nytt PB? Yes. Vad tror vi? Klarar vi det? 82,5 kilo kör jag på. Det klarar jag. Kom igen då, Astrid. Kom igen, Astrid. Tryck, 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 tryck. Ja, lätt. Jävligt bra lyft, jävligt imponerad, jävligt kul. Känslan är bra. Till och med jag börjar bli lite trött nu. Fan. Tack och lov så skötte Marcus räknandet. Jag väntar iskall tills jag ser vilka vikter han väljer. Hur många gånger har du känt fingrarna? Bara en gång faktiskt. Så det känns bra, jag hoppas det håller i sig. Hoppas det håller i sig. Fan. Du skulle fråga mig något eller? Bara filma liksom. Idioten från Värmland liksom. Du är lite kaka. Hur känns alla lyften än så länge då? Känns jävligt bra. Det var lite boom på bänken. Ja. Sista topplyften, men annars känns det jävligt bra. Vad tycker du om tävlingen överlag? Jävligt bra. Det är roligt. Jävligt bra, ja. Jävligt roligt. Det är kul när det händer lite så här, lite mer folk. Ja. Det är ändå så mycket folk här, både som tävlar och som tittar liksom. Det är bra. Vad tyckte ni? Helt seriöst. Det var jävligt kul. Jävligt kul. Det var jävligt kul. Och bra en känsla i hela tävlingen. Ja, men verkligen. Jag snackade med Sara till honom förr. Det är liksom ingen som är YouTube-bord som gjort den grejen. Det tänker jag. Det är första gången sånt där event anordnas. Och det var jävligt lyckat. Jag gillade ju alla tävlande peppade varandra också. Ja. Att det inte var en sån här konkurrenskänsla. De var så, kom igen, dra upp den nu, dra upp den. Jag bara, han var på tävlande. Men det var bra skönt. Jag tyckte det var kul också att det inte behöver vara så jäkla seriöst. Liksom, nej, som en styrkeläst. Det är lite avslappnat. Ja, man lyfter och that's it. Tar man i så är det point to you liksom. Och en sån här plats, det som är så nice med sån här plats, det är att det är så många likasinnade människor som kommer samman. Ja. Det är så här. Mer och sån här känsla i det här världen. Mm. Istället för jävla ego och businessen som det är nu. Mm. Men det var väldigt skönt. Det var väldigt god känsla liksom. Skön energi. Den energin som var här, det var väldigt, väldigt skön. Mm. Man orkade jobba. Alltså. Jag har ändå varit där sedan 7 morse liksom. Jag orkade köra ändå, men nu har jag kört. Nu är det slut. Men nu ska jag äta hamburgarna. Vi kan passa på, jag vill ha min hamburgare utan jag skiter om det här idag. Mm. Ja. Det är klart du ska ha hamburgare. Har någon haft hamburgare? Nej, jag har haft en. Ja, du har haft en? Okej, kommer en man en lyfter på hamburgare? Ja, kommer han lyfter. Jag åt en i farten förut. Jag ska bara gå ut tvärt och sen bara... Jag har bara hört väldigt goda saker om den här jäkla hamburgaren. Ja, jag fattar inte han kommer slå honom sen. Så nu får vi se, nu ska leva ut i ryggen. Men då får vi, det är dags att börja planera nästa. Ja. Nästa lyft. Mm, ja. Vi ska se vad vi ska kalla den.
Men det blir, jag har idé. Du har en idé, okej. Okay. Vi får se. Men tills nästa gång får vi folk liksom kom förbi St. Aaron, träna hårt, håll käft. Och nu går vi till Göteborg. Ja, det gör vi.